Tjenare, jag heter Erik, är 23 år från Stockholm, men bor i Åre. Jag tänkte visa i den här videon att du kan bli lika, eller inte lika bra som mig, men du kan bli bra på saker även om du inte tror på det. För jag ska visa hur dålig jag var första dagen på bräda tills dag 60 på bräda. Innan vi börjar videon så måste jag bara, det är 80% som kollar, som inte prenumererar. Vad fan, vad gör ni? Klick på prenumerera. Ja, så jag väntar lite här nu så ni får klicka. Gå ner nu. Då hoppar vi in i filmen. Nu ska vi gå in och kolla hur dålig jag var på min första dag. Nej men gud, jag vill inte. Det här är jätteläskigt. Nej men Oskar. Vad fan, nej. Åh gud. Akta in. Jajamän. Det här är ju... Bara, det är ju bara jobbigt! Okej, jag kör full i ankan, full i Kalle. Smördäm! Ja, det här tog det stopp. Woho! Wow! Okej, watch out nu, för nu kommer Speed Gonzales! Åh, jävlar! Ja, men alltså, jag var ju ändå inte så dålig. Det viktigaste med om man ska bli duktig på någonting, det är att man ska ha bra pepp, för då, ja, börjar man testa saker. Fasen, den här bara öppnar sig. Jag tycker, jag gillar inte att den öppnar sig, för jag känner mig exposed. Kolla den här. För dragkedjan är en paj. Så. Så, du ser inte mitt bröst. Vad fan var jag? Jag åker på en skitbräda här, och snowboard och skidor och allt det där är ju en materialsport. Så om man vill bli duktig, lär man skaffa bättre utrustning. Och det var det jag gjorde. Jag minns den här brädan när jag köpte den. Jag tycker den är så snygg. Ja, ni får kommentera om ni också tycker den är snygg. Jag tycker det är en av de snyggaste brädorna. Fasen, nu har jag precis lärt mig svänga som en proffs. Nu är det dags för att lära mig trixa. Ah. Jag är fortfarande ganska dålig. Men ni vet vad jag är, jag ger inte upp. Erik Wennberg, i mörkret. Ohoho! Åh, vad klint! Nu har jag lärt mig 180. Yes! Nu är det dags för att lära sig svänga och liksom, för jag var ju sämst på att svänga och, men jag kunde liksom hoppa kan jag, för liksom, ja, det kan jag ju liksom. Svänga och åka är den svåra biten. Sen när jag väl fattade hur man svänger så kommer det världens puderdump. Och när det kommer puder, då kan man testa lite vad som helst för att, ja, man skadar sig inte. Och jag kom in här med världens självförtroende liksom. Erik Wennberg kan hoppa högsta högsta, såklart jag ska kunna hoppa det här. Jävlar. Det där kunde gå så dåligt. Jag höll på att landa i träd. Jag måste zooma in här så ni ser. Om jag hade träffat det trädet, då hade det varit slut för säsongen. Men det gjorde jag inte, så då jag drar upp igen och ska stå den här. Men alltså, ni ser, jag bara studsar iväg i landningen, alltså. Jag fattar inte hur man ska landa. Det är det som är så konstigt med bräda. Med skidor, då kan du bara landa hur som helst och rädda det. Men på bräda så bara... Boink. Ja, men jag tänker, det är så mycket snö. Jag testar en 360 bara för att... Alltså, jag är fortfarande chockad över att jag landade den. Alltså, jag landade den och åkte vidare. Alltså, va? Jag tror jag skulle ha svårt med det där idag. Så jag är riktigt stokad över den här och jag fick en fet pangarbild. Tack Marcus Ahlström för den bilden. Det här är ett minne för livet. Jag är sjukt stolt över den. Ja, vad händer sen då? Ah, det som händer nu är ju att liksom mitt confidence är här uppe. Och jag känner... Jag kan göra lite vad som helst, jag hajar, jag vet vad man gör, så jag bara shreddar på. Erik kommer in för sin första backflip. Ja då! Nej! Han har noll på. Oj, oj, oj! Shit, vad clean de blev! Det är tur i år, jag har fått åka mycket snö. Jag har fått åka mycket... Fan, jag kan inte bröta för! Jag har fått åka mycket puder!
Och min utvecklingskurva har gått bra, tycker jag. Ni får kommentera om ni tycker om jag utvecklas snabbt. Men nu är det dags, det stora hoppet. Jag vet ju att jag ska kunna göra dubbelvolt, för jag har ju tränat på Dome för typ ett år sedan. Så nu är det upp till test. Kan jag göra dubbelvolt eller inte? Alltså det kunde inte gå sämre än det där. Jag måste ju köra igen, för jag kan inte sluta med en brutal dålig dubbel bakåt. Det var inte ens en dubbel bakåt. Det var något konstigt bara. Ja, men så jag kör igen och vill liksom inte, jag vill liksom inte underrotera. Ta i som helvete. Oj, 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 jävlar. Och landa rakt på sidan. Jag kunde nästan göra trippel där. Allt jag behöver göra nu är bara ta lite mer chill, så borde det här gå. Jag tänkte att jag ska bara berätta lite varför jag inte hajar den här dubbelvolten. Det är sjukt konstigt, för på skidor då står du rakt fram, luta bakåt, så blir det bakåtvolter. På brädan står du så här på sidan, så. Sen måste du vrida dig framåt, så det är så här i luften, och gå bakåt. Och sen måste man vrida sig tillbaka. Och det är fett knasigt. Jag kan inte ens visualisera hur jag ska göra tricket, så jag drar ju bara i kicken och sen så i luften så jobbar jag efter det. Yeah! Nu vet jag, nu kan jag hoppa stort, jag kan svänga, nu är det bara dags för att kötta på. Och så kommer det här corona och bara stänger ner allting. Precis när jag är på min high och snowboardkarriären. Men det coola med den här filmen, det är att jag kan se att jag kan faktiskt bli bra på saker. För ibland så känner jag själv att det här känns alldeles för svårt för mig. Men det här visar att om jag lägger ner tid, då kan jag bli bra på saker. Och det gäller detsamma för er. För om jag kan, så kan ni. Ja, det var det. Jag sitter fortfarande i karantän och är väldans uttråkad. Så snart får jag komma ut. Och då kommer det komma lite fler filmer. Och förhoppningsvis roliga filmer. Som jag sa i början, om du inte prenumererar, vad gör du? Klicka på knappen, så ses vi i nästa video. Okej, watch out nu, för nu kommer Speed Gonzales. Åh, jävlar. Ja.